Nu är vi mycket stolta och glada över att ha näringsminister Ibrahim Baylan här i studion. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tack för den här möjligheten att få ta del både av färdplanen men också möjligheten att få blicka framåt och att göra det med den här horisonten. Jag tror dessutom hela upplägget slår ju huvudet på spiken. Jag tror nämligen konkurrenskraft långsiktigt inte kan handla om någonting annat än just att det måste vara hållbart. Jag tror nämligen hållbarhet måste vara kärnan av den framtida konkurrenskraften. På samma sätt så går det inte heller att prata om konkurrenskraft om vi inte pratar om digitalisering, använda av AI och annan digital teknik. För det kommer nog både handla om den typen av investeringar bygger ju i sig en konkurrenskraft. Men det ger ju också naturligtvis om man är på, man är tidig, så ger det ju också naturligtvis i sig konkurrensfördelar som jag tror är nödvändiga. Alla känner ju till den situation vi har just nu med en fortsatt spridning av coronaviruset med sjukdom och lidande och död tyvärr fortfarande. Vi gör vårt yttersta för att lindra det här och kommer fortsätta så göra. Samtidigt är det viktigt att vi också höjer blicken och ser vad vi kan göra för att se till att Sverige fortsatt är global ledare när det handlar om att visa att det går att leva ett gott liv och göra det på ett sätt som är hållbart, är modernt. Vi har ju satt upp målet att Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland och att vi ska bli bäst i världen på att tillvarata digitaliseringsmöjligheter. Det här gör vi utifrån både en styrkeposition, att vi vet att vi på många områden är ganska långt fram, men också av nödvändighet att vi gör bedömningen att ett litet, öppet, konkurrensutsatt land som Sverige måste hela tiden hålla trycket uppe. Därför att vi har ingen intern hemmamarknad i Sverige på 300 miljoner eller en halv miljard. Vi har vår inre marknad där vi samarbetar med EU-länder och det kommer vi behöva utveckla. Och jag tror att den här färdplanen blir också ett bra inspel i det som ju är Europeiska unionens industristrategi som vi ska diskutera inom det så kallade konkurrenskraftsrådet inom EU i närtid. Det här spelar väldigt väl i hand också med pris som vi hörde Jan-Erik säga att med de samverkansprogram som vi återstartat som ju både handlar om digital transformation som handlar om näringslivets klimatomställning men också, och det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig här också att människor måste få vara med. Därför att när vi har nu, först har vi nu en väldigt djup och allvarlig bred kris i Sverige och globalt. När vi tar oss igenom den så kan vi göra det på många olika sätt. Det bästa sättet från mitt perspektiv det är ju att vi just i den här riktningen som handlar om hållbarhet, digitalisering och att ge människor möjlighet till omställning också kan skapa en plan för att också komma igen efter corona. Se till att göra saker som vi redan vet är nödvändiga som till och med kan ges en skjuts av den här krisen vi är inne i. Digitaliseringen tror jag alla förstår. Jag menar, vi är ju alla nu i ett läge där vi träffar väldigt få människor och många möten sker precis på det sätt som vi nu har det här lanseringseventet. Det är klart att rätt hanterat kan det här vara igen extra skjuts i framtiden. Någonting som i grund och botten är väldigt negativt kanske kan i längden vändas till något positivt om vi kan använda just behovet av en omstart till att göra ytterligare investeringar både i det privata, det offentliga men också tillsammans för att se till att kunna komma igen och visa att det här inte bara är nödvändigt, det är också någonting bra vi kan göra för framtiden. Och därmed också hävda det som ju är i grund och botten väldigt nödvändigt för ett litet exportberoende välfärdsland. Nämligen stärka vår konkurrenskraft och göra det genom att också i det återstartsprogram som vi har framför oss investera i det som är klimatomställning, digitalisering och att människor måste få vara med genom kompetensutveckling och omställning i en snabbt föränderlig värld. Tack för att jag fick vara med här idag och jag ser fram emot att fortsatt jobba tillsammans. Stort tack! Det var nästan som att klippa ett rött band där för den här rapporten som nu kommer ut idag.